Det finns en grupp i vårt land som kan skjuta eller slå dig min vän, utan att någon straff väntar sen. Jo, vi kallar någon polisen, dags att ändra situationen. Alla vet vad som sker, men makten de blundar och de säger de inte ser. De vill inte göra någonting, för det drabbar inte dem. Korrumperas, tas makt i man vill ha.